Så vi är framme vid sista låten för idag. Jag ska kanske ta adressen en gång till. Det är alltså Bandet går, ungdomsredaktionen, Sveriges Radio 105-10 Stockholm. Och jag hoppas naturligtvis att ni skickar mycket band. Sista inslaget idag, det är Lars Wiklund ifrån Stockholm. Han spelar synthesizer. Och det här är ett stycke som han har gjort själv, som inte har något namn. Vi hörs igen om en vecka. Hej så länge. Program från folk med bandspelare.